står här med Milo, vi ska få lite frågor av dig. Finalist MGP 2018. Och kör. Så Milo, kan du beskriva dig själv med tre meningar? Nå, jag är knasig, jag är glad och jag är snäll. Mm. Vad är din allra största dröm? Det är nog att få vara med i MGP och det är ju nu. Ja, exakt. Så din dröm har ju som gått i uppfyllelse. Yeah. Men det är jättebra. Varför är MGP viktigt för just dig? Nå, för att jag tycker om att sjunga och dansa och jag tycker om att stå på scen och så får man många nya kompisar och sånt. Mm. Och vem är din favoritidol som inom musik? Ja. Nå, jag tycker om Zendaya och Ariana Grande. Mm. Varför tycker du om just dem? Nå, jag tycker om Zendaya för att hon är jätterolig och sen ja, och hon sjunger också jättebra och sen Ariana Grande, hon sjunger också jättebra. Så är det också liksom din som förebild, tar du inspiration av dem också när du sjunger? Ja. Vad säger du dig själv om 10 år? Jag vet inte helt. Antingen, det finns två val. Antingen så kanske är jag just någon sån där känd som sjunger eller sen är jag någon bagare eller något sånt, för jag skulle bli sådär konditor som gör tårtor ja, och bakar sånt. Oj, det skulle jag också vilja. Det känns stora bröllopsort. Ja, men då kan jag vara provsmakare. Kund. Jag kan vara kund. Provsmakare. Okej, men jag får allt gratis. Nej, det får du inte. Inte om jag satt. Ja. Du får betala dubbelt. Och Milo, vad ska en riktigt bra låt handla om? Och hur ska den låta? En bra låt ska kanske inte alltid vara så vanliga låtar, ha sådär vanligt tema som just det där min vän och sådär. Mm. Bra låt kan ha något lite sådär speciellt, någonting som lite typ sådär sticker ut och sådär. Mm. Och en bra låt ska låta bra. En bra låt ska låta bra. Enkelt då. Mm. Så vad skulle du vilja bli bäst på i hela världen om du skulle få välja helt? Jag älskar gymnastik. Alltså vad? Går du, när du går inte gymnastik? Jag går. Går du gymnastik? Ja. Just det, aha. Så du har också lite grundtänk. Yeah. Du kan bli sångare och redskapsgymnast. Yeah. Eller bagare. Och bagare, ja. Nej, det är på sidan om hobby. Om någon skulle vilja söka till MGP och kanske inte vågar, har du någon råd till dem då? No, man ska ändå alltid söka, för sen när man väl är där är det jätteroligt om man till exempel har någon scenskräck, man jobbar på det sen har man inte mer, så det lönar sig att söka. Mm. Mm. Alltså det är ju också så här till resten av livet. Ett, man får en jättekul upplevelse och sen så lär man ju sig att kanske stå på scen och kunna prata framför kamera och lite sånt här. Sen ångrar man sig om man inte söker. Ja, det tror jag. Och sen så har man blivit för gammal för att söka, sen så hela ens liv högt. Kanske söker när du är 60 år gammal till MGP. Nej, det kommer inte. Hela backlinjen är ju helt... Alltså hela din backlinje är helt skakig. Helt ingipsad. Vad är det där för lag? Någonting. Om jag flyttar ner istället. Sen är det. Nej. Tack så mycket. Det får vara direkt. Jag tar en ändå.